Den kommer ut om ett par veckor. Och den heter Alla goda ting, heter den. Och den beskriver livet på bruket åren 1939 och 40. Och det var ju då som andra världskriget var. Och det var ju ingen som kunde tänka sig då att ryssarna helt enkelt, ja, skulle gå in i Finland och ta över Finland. Och det fanns väl ingen heller som kunde tänka sig att Hitler skulle ta både Danmark och Norge. Så att kriget kom ju in på svenskarna också, även om vi inte var utsatta för kriget. Men det var nog ingen som hade kunnat förberedas på det i alla fall. Och den här boken inleds med att det kommer en ung man som heter Joel som kommer ifrån det spanska inbördeskriget. För han har varit med och strider där och förlorat ett öga i de striderna. Han kommer tillbaka hem till bruket. Och han vet ju vad som är på gång. För han har ju kämpat emot både Hitler och Mussolini nere i Spanien. Men när han kom hem till bruket så har ju de inte en aning om vad som kommer att hända framöver. Så att det är det som är inledningen till den här boken.